Ja, Anders, det var ju jättefint att du kunde komma hit och berätta om Miljömålsföreningens delbetänkande. Blev det som du förväntade dig? Fick du några kloka inlägg från oss forskare? Absolut, och det, är ju, det var ju det vi syftet att plocka upp tankar och idéer och förslag. Och jag tycker att det som kom fram var ju dels tycker jag Thomas Kåbergers kommentar om låga fossilpriser, att det inte nödvändigtvis är någonting negativt utan att det faktiskt har sina fördelar, därför att alla de stora företag som är inblandade i den sektorn, de kommer att få allt större problem att investera i vidare utveckling. Så att, nej, det var en intressant synpunkt. Jag tyckte också den här synpunkten att rikta större fokus på kommunerna och att de skulle kunna benchmarka mot varann och lite grann tävla, och att man skulle utveckla indikatorer för vad man kan göra på kommunal nivå för att öka klimatnyttan och så vidare. Det var spännande tycker jag. Väldigt spännande. Det sista du tog upp tycker jag känns ju som att egentligen, jag har själv blivit varse det senaste åren, så att det här regionala är oerhört viktigt, för det är ju där besluten som är nära medborgarna att ta, som man lägger upp strategier och den lokala eller regionala industrin. Hur ser du på om man tänker staten kontra, ska vi säga, kommuner och regioner, länsstyrelser och landsting? Vad är din syn på det? Är det liksom, man skulle grovt säga, fördelningen mellan... Nej, men det är som du säger att det är ju ändå på lokal och regional nivå som väldigt mycket händer, och det där fattas väldigt mycket beslut, inte minst om den regionala utvecklingen, och där har ju de här regionerna och viss mån länsstyrelserna stor rådighet. Där har inte staten så mycket att lägga sig i. Samtidigt är det viktigt då att de som har fått den uppgift och det ansvaret, att de har kompetens. Och där är jag inte helt säker att alla regioner har. Jag tror Västra Götaland är kanske lite speciellt. Jag tror ni har en bättre kompetens och har jobbat längre med samarbete mellan olika nivåerna än vad man har gjort i andra delar av landet. Så det här får man nog, ja, det här får man nog titta på den. Men det är en absolut en viktig aspekt. Och om vi nu ska bygga 700 000 nya bostäder på 10 år, vilket de flesta säger, ja, då är det ju en väldigt stor risk att det sker snabbt, för det ska gå snabbt, och att man åsidosätter en del av de hänsyn man skulle behöva ta när det gäller hur man bygger, vad man bygger, hur hållbart det är och så vidare. Och hur man planerar de nya tätorterna. Absolut. De nya samhällena. Ja, och precis som du sa, det är ju inte bara just för byggnaderna, utan det är ju lika mycket hur så att säga, den urbana miljön, hur den uppmuntrar till att det ska ju så att säga vara lätt att välja rätt, att kanske inte åka beroende av bilen. Nej, och där har ju bilen varit utgångspunkt för samhällsplanering under åtskilliga decennier. Och nu gäller det att komma bort från det. Absolut. Och sätta individen i centrum och kollektivtrafik, lätt att cykla, lätt att gå, allt det här. Vad är din bild? Jag tänker, inte minst här i Västra Götalandsregionen så har vi en väldigt stark fordonsindustri. Tror du att fordonsindustrin kommer så att spela emot eller gå med och se nya möjligheter i andra sätt att hitta intermodala transportsystem? Alltså jag kommer ihåg redan på 90-talet så talade Leif Johansson, när han var chef på Volvo, om att Volvo skulle gå från att vara ett fordonsföretag till att vara en befrämjare av transporttjänster. Så jag tror att det finns i den koncernen i alla fall en kärna kring detta. Huruvida de nya kinesiska ägarna står för det vet inte jag. Både Scania och Volvo som tunga fordon, de ligger ju i framkant när det gäller i vart fall nya bränslen och nya motorer. Så det är ju bra. Och även eldrift. Mitt intryck är väl att en del av den här fossila apparaten som vi har, och då räknar jag in också olje- och gasföretag, de är ju i allt väsentligt fast i fossilspåret. Man kan ju fråga sig varför inte BP och Shell investerar mer i nya alternativ. BP började under Lord Brown. De skulle gå från British to Beyond Petroleum. Och de började investera mer och mer i biobränslen, i vind, i sol och så vidare. Och sen
under Svanberg har de ju bara dragit tillbaka allt det där. Ja, så till och med de officiellt. Det är inte ska vara osagt, men att de tog tillbaka det här Beyond Petroleum, att det är BP. Ja, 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 det tror jag. Och det är nästan pikant tycker jag att den svenska ordföranden har medverkat till det. Mm. Det är någon slags tragik. Nej, i det. Det är väldigt bra. Och nu talar man om going back to maximizing shareholder value. Ja, jag vet inte hur de tänker faktiskt. Därför att om vi nu ser att alla prognoser pekar på att mer och mer av energikällorna kommer att vara förnybara. Även inom fordon och de områden där olja och gas är helt dominerande idag. Då borde de här bolagen se tecknen i skyn. Och de borde börja styra om, men det gör de inte. Ja. Vad tror du om, vi kommer inte in på det så mycket idag, men om man tar alltså försäkringsbolag, hela den finansiella sektorn, kan man inte tänka sig att där kommer en drivkraft? Det kommer bli jättedyrt att försäkra klimatpåverkande installationer, alltså finans, ja. Har vi hela finansvärlden? Det finns ju dock initiativ där man, som du själv nämnde och ja. Även Thomas Kåberg, där man vill satsa på de här, för det är ju ändå risken på lång sikt måste ju nästan per definition vara mycket lägre på ett förnybart än absolut. På någonting som... Alltså försäkringsbranschen har ju börjat tänka så här, och framförallt Munich Re och i viss mån Swiss Re, de stora återförsäkringsbolagen. Och jag tror att det kommer mer och mer. Finansmarknaden i stort är ju den sista på vagnen. Mm. Det är de sista två åren. Pensionsfonderna, inte minst fjärde AP-fonden, har börjat jobba i den här riktningen. Och jag tror att vi behöver lagstiftning som tvingar fram att de här företagen analyserar och öppet redovisar hur deras exponering är för klimatrisken. Både när det gäller om de är tungt investerade i fossilaktier, men också hur det får också andra tillgångar. Så att det kommer säkert att betyda väldigt mycket, men de ligger i efterkanten. En annan sak jag tänkte, som vi kom in på, det är ju det här med Sverige. Precis som vi alla vet så är Sverige så liten en del av de totala utsläppen, men däremot så kan vi vara jätteviktiga som föregångare. Jag tänker de här stora ekonomierna som Kina, där vi köper mycket av och skräp ifrån, bra produkter naturligtvis, men det påverkar ju väldigt mycket med deras kolanvändning. Om vi utvecklar de här koldioxidneutrala tjänsterna i Sverige och Europa, kan man tänka sig att det är ändå så, kineser är ju också snabba att ställa om, alltså att det påverkar, här vill liksom Europa och Sverige köpa koldioxidneutrala produkter, neutrala produkter. Vad tror du att vi kan få den effekten om vi visar att vi vill ha elbilar och vi vill, det är ju ett exempel där vi redan jobbar, men vi vill ha koldioxidneutrala produkter, vi satt på CCS eller vad det nu kan vara. Hur stor potential har vi att vara föregångsland i ett sånt land som Sverige? Ja, men jag tror vi har en stor potential. Jag vet att vissa ekonomer säger att det är försumbart därför att vi är så små, men man ska ju inte glömma bort att Sverige har ett hyggligt rykte jämfört med många andra länder i många utvecklingsländer. Vi anses inte ha en dold agenda, utan vi har ganska hyggligt uppsåt, och det betyder mycket. Vi har också varit en av de största och viktigaste biståndsgivarna, och vi har möjlighet, tror jag, att exportera kunnande, men vi har ju inte, vi ligger ju inte i framkant på alla områden. Nej, jag skulle säga det. Jag menar, vi får ju vara lite ödmjuka också i termer av att en stor anledning till att vi har kunnat gå före också att man har jättegynnsamma förhållanden med, ja, inte så många människor i ett jättestort land med biomassa överallt och vattenkraft och sådär. Så det är klart att det gäller att vi verkligen är lite upp till bevis. Men nya produkter från skogen tror jag då är ett område som innebär substitution där man kan ersätta väldigt mycket fossilt. Mm. Hela digitaliseringen, där ju Ericsson och många småföretag ligger i framkanten när det gäller nya tillämpningar. Det är också ett spännande område. Och när det gäller fjärrvärme, när det gäller kommunala lösningar, så ligger vi också i framkanten. Vind, hyggligt, även om vi naturligtvis ligger efter danskarna. Så att det finns mycket här. Jag tror att just det här med att tänka i systemtermer, där bör vi väl förhoppningsvis kunna vara någonting.
Slutligen två korta grejer. Du måste ju i det här arbetet med miljömålsberedningen fått en, gissar jag, en väldigt god bild över både som ni har fått så mycket, eller tagit intryck av både forskarvärlden, industri, näringsliv och politiker. Vad är din bild av, vad är det som du väntar dig? Eller känner du att du har en bra bild över kunskapsläget i Sverige och viljan, kan vi säga, i Sverige av att ställa om? Är du mer positiv nu än vad du var? Ja, jag är mer positiv nu, absolut. Ja. Men jag är också medveten om att det finns massa snubbeltråd. Mm. Och bara det här att det har varit så svårt att utveckla en bra, kvalitetsmässigt bra och också volymmässigt bra marknad för smarta biobränslen. Det är ju verkligen ett memento. Vi har velat göra det, men vi har faktiskt förhindrats av dåliga regler på EU-planet. Mm. Och jag som är stark EU-anhängare, jag kan bara konstatera att här har vi ett stort område där EU har stora brister i sin politik. Va? Och det måste vi ju angripa väldigt hårt. Så att, nej, jag är mer optimistisk, det är jag faktiskt. Men det som sätter ner optimismen, det är väl framförallt att världen är så full av en massa andra problem just nu. Jag menar, hela Mellanöstern brinner, vi har migrationsströmmarna, vi har spänningarna med Putin. Allt det här påverkar ju vår beslutsförmåga, vår beslutskraft och möjligheten att prioritera det verkligt långsiktiga. Och det tror jag är ett väldigt stort problem. Mm. Det är inte den frågan jag tänkte ställa som du nästan har svarat på då. Slutligen, är du optimist eller pessimist? Jag brukar svara att jag är possibilist. Det finns, jag ser många möjligheter, men det går ju inte. Man måste se glaset som halvfullt och inte halvtomt. Det går inte att ha någon annan attityd. Men jag tror att både du och jag känner att ibland är man väldigt optimistisk och ibland är man ganska svartsjuk. Så är det ju. Och det är väl, det gäller väl att bara att inte låta svartsynen ta över. Ja, precis. Det var jätteroligt att ha det här på Chalmers. Tack så mycket. Tack för inbjudan. Tack.